Hej, Stefan Hagström och Samuel från Harley-Davidson Umeå. Vi har någonting roligt att berätta för er och visa för er framför allt. Vi har lite grann av lilla julafton här just nu. Vi har väntat länge på det här som vi ska visa för er. Och Samuel, vad är det vi ska visa? Det nya 131-tums-kittet från Harley-Davidson. Ja, det är någonting vi har sett fram emot. Det har ju funnits i USA sedan tidigare. Men nu har det kommit och blivit lagligt i Sverige. Och det är ju ett mastodon-kit. Det är ju 131 kubiktum. Det är 2147 kubik. Ja, verkligen. Från original på 1868 då, på 114-motorerna. Ja. Så att det är helt galet vilket steg de har tagit. Ska vi börja med den minsta kartongen, Samuel? Yes. Så tar vi och öppnar en efter en. Jag gissar att det är topparna i den där kartongen. Ja. Om man ser på storleken så ska jag kunna gissa det. Och hur de har varit paketerade förut. Jajamän. Där har vi topparna. Och det här är ju då CNC-frästa toppar med 1 millimeter större ventiler än original. CNC-bearbetare som sagt, så du får ännu bättre flöde. Och faktum är att de här ger riktigt bra flöde, de som har mätt upp dem i flödesbänk. Ja, och de här är ju helt klart kvalitet rakt igenom. Det är liksom, de har verkligen tänkt på allt när de har fräst ut de här på designmässigt. De här är ju black highlighted kallas de här. Det går även att få dem i lite mer gråare stuk på flänsarna. Så att, det passar ju vissa CVO-modeller till exempel. Ja, men precis. Mm. Så att, de har ju även markeringar som visar att det här är då Screaming Eagle-toppar. Och då har infräset SE-märke på ena sidan. Och här sitter en plåt med... På den här står det Stage 4. Den här står det Screaming Eagle på. Så det visar ju att det är någonting utöver det vanliga på motorcykeln som bär de här topparna. Vet vi någonting om det är samma toppar i 117 som i 117-kittet eller om det är helt nyutvecklade? Det här är helt nyutvecklade toppar och det går att köpa även en crate-motor som är i 131 kubiktum eller tum. Och det är inte samma toppar i själva trim-kittet än crate-motorn. Ja. För vad skillnaden är riktigt i dem är... Fortfarande inte klart riktigt än, men det vi vet är att Screaming Eagles-topparna som kommer i kittet är mer bearbetat än vad den sitter i crate-motorn. Men det är ju absolut högkvalitativa saker på både crate-motorn och i kittet. Ja, vi fortsätter. Ska vi ta... Här har vi lite instruktionsböcker, lite Screaming Eagle-klistermärken. Det är packningar, det är nya bultar till toppen, rullarna och sen har vi även det här då 131 kubiktum som man sätter på sidan. Själva timer-coveret då. Ja, precis. Som du har. De här två har ihop så byter man ut timer-cover och så sätter man dit 131-märket. Det är ju värt allting. Bara det där märket här är många som har väntat på att komma hit. Ja. Vi börjar med den här. Det ser ut att vara en cylinder. Jajamän. Och så tar jag fram en till låda också. Så ser vi om vi får... Så. Så tar den där. Och det här var ju... Helt klart en av cylindrarna. De
Och man säger på en gång att det är ju helt galet vilken skillnad det är jämfört med. Ja, det är så stort så att det är svårt att föreställa sig nästan. Det är, ja, det, ja, det är sjukt fränt. Det blir spännande också för att höra vad ljudet kommer att bli. Man säger, och även då skillnad mellan 128 och 131-kittet. Det kommer också ett 128-kitt. Yes. Som är till 107-motorerna. Det blir alltså samma ökning utav kubik, men den har ju ett kortare slag. Slaglängden är kortare, så att därför får man lite rappare motor. Och den med 128-kittet tror jag kan vara en riktigt bra kombination också. Framförallt de som kör Sportglide, ja, precis, har ju frågat efter det. Och som sagt, 131-tumskittet kommer även till Softail-modellerna, till exempel Fastboy. Och så att det kommer kit både till Softail och även till Touring, vilket också är helt nytt för år på när det gäller så här stora trimkit. Här har vi insuget. Och det här är ju absolut mycket större än original, så det är på 64 mm det här nya spelhuset då, och det kommer ju leverera galet bra med allt flöde då, ja, som motorn 60, kräver. 64 mm spelhus, det är stort. Det är riktigt stort. Och grejen är att man byter ju även insprutet. Yes. Och där har vi ju de nya insprutarna. Ja. Ligger ju, de är på 5,5 gram i sekunden. Med original ligger de på ungefär 5,38. Så att det blir ju ännu mer bränsle tillförsel. Mm. När det behövs. När det behövs. För det vi har upplevt med 117-kittet är att de nödvändigtvis inte behöver dra så mycket mer bensin heller. Utan det är ju hur man använder effekten. Att när man kör lugnt, då ska de ju fortfarande gå snålt. Ja, det var riktigt, riktigt mäktigt spjällhus. Ja, det är. Och framförallt har de tagit fram för att få så... Det ska ju vara så lätta grejer som möjligt, men även att det ska hålla. Och det tycker jag verkligen att de har lyckats med, att det är... Det är stabila grejer och det är verkligen tänkt på det med vikt med mera för att bearbeta ner det också. Och det här känns som att det är en väldigt spännande grej, och den här är ju helt ny för i år. Och det är den nya kammen, 517-kammen. Föregående modell var 515. Mm. Och den här ska ju leverera mer vrid än föregående kam. Den här kammen går inte att köpa separat, utan den här följer bara med i trimkitterna. Vi får se om det ändras i framtiden, men som det är just nu så är det så i alla fall. Yes. Ja, men det är ju spännande, men när man har en så stor motor, det kanske inte är att man behöver de där hästkrafterna extra, men nästan 2,2 liter kommer ju att ge ett bra vrid. För vi har ju fått väldigt, väldigt bra siffror på 117-kittet. Så jag menar, det här kommer ju inte att bli sämre, utan snarare tvärtom. Här har vi ju kolvringar. Och det här är ju... Och här är kolvarna. Det är ju verkligen... Det är ju verkligen mycket större än original. Och det är ju... Helt galet att smaka på de här på det nya trimkittet då, som har med, om du jämför kolven och i håret här. Ja. Det är ju högkompakolvar, utfräst för ventilerna. Jag vet inte riktigt vad det är för ratio på kompressionen, men den är hög i alla fall. Men inte så hög så att den inte går att köra, utan den är fortfarande väldigt, väldigt rimlig. Om jag inte helt ute och cyklar var det 11-1. Ja, det tror jag någonstans där. Så den blir ju spännande. Då har vi ett par lådor kvar. Här har vi en Cooler Fan Assist Module Kit. Det är... Ska vi se. Det är en fläkt till oljekylaren. Yes, och den är något modifierad är den då, för att få mer kylning då,
för att klara av, men i stort sett ungefär som original. Ja, det är hela oljekylaren. Just det. Sen lite mer, lite effektivare oljekylare. Mm. Ska se om det var något mer här. Ja, där var ju andra cylindern där, ja. Men då ger vi oss på sista kartongen, tycker jag. Jajamän. Och det, Samuel, kan ju du berätta lite mer om? Det här är ju, det många har väntat på är ju det här med grenrör från Harley Davidson original då. Och de har tagit fram nu det nya grenröret då för 131-tums-kittet. Och det är ju med race cut inbyggt. Så att det här kommer bli väldigt intressant att se på. Och det är, man märker ju stor skillnad att det är ju väldigt utrensat än original då. Men framförallt att det uppfyller då kraven. Det här grenröret kan du köra med original värmesköldarna som du sätter ut på. Utan det är mest framförallt katten som är utbytt. Men det här har de nu framtagit så att vi kan få in det här i Sverige. Och det här är, många har väntat på det här med tanke på att nya Milwaukee 8-motorerna, när de kör med den kryssade från tredje part med grenrör, att den är lite känsligare. Men den här ska de ju framförallt ha tagit fram då, för att inte få samma problem. Nej, 212 som de här kryssade kallas. Mm. De har gett lite problem i bänkrummen. Varit svår att få till. Det går absolut och det blir väldigt bra i slutändan. Men det här HDs egna grenrör original till och med sägs vara jätteeffektivt. Och vi har fått väldigt bra siffror på det original också. Så det här blir ju grymt spännande. Så det man behöver då till det här, det är ju ett slip-on. Yes. Då är det ju ingen katt. Det här det är ju ingen katt i ljuddämparen, utan det sitter ju här. Så att då kan det vara ett öppet rör i övrigt. Och det finns ju en massa tredjepartstillverkare som levererar sådana. Och inte minst då Screaming Eagle själva. De låter grymt, grymt bra. Jajamän. Trevligt och väldigt doft ljud. Ja, Samuel, ska vi avrunda det här och säga någonting om vad vi just har sett? Ja, det här är ju sjukt roligt att det verkligen har kommit hit nu. Äntligen, så många som har väntat och så många som har frågat om det. Och nu har vi äntligen fått in de här grejerna. Och som sagt, det är ju 128-kittet som kommer även till 107-motorerna som de även har släppt. Och det är, man är sjukt taggad på att verkligen få sätta dit det här på någon hoj. Vi ska ju alldeles strax göra det. Vi har ju faktiskt, vi beställde ju på förorder flera såna här system och vi har ju sålt flera av dem också. Så vi ska ju faktiskt börja montera det första nu här väldigt snart. Så det blir ju grymt, grymt spännande att se vad vi får ut av det och hur den kommer att låta framför allt. Och det, ja, det, alla är nog sjukt taggade på att få verkligen få se det här i verkligheten och få höra ljudet framför allt och alla siffrorna som kommer då. Ja. Och vi gör så här, vi lovar att vi ska släppa en video på den här första hojen som vi ska sätta 131 kubikstum kittet på. Så se till att följa oss på Instagram och Facebook och på YouTube så att ni inte missar när vi lägger upp det här. Men vi tackar för oss och hoppas ni har en fortsatt trevlig dag. Hej då!